Tjena alla! Jo, det blir så här spontant ibland att folk tar med sig grejer och vill skänka eller sälja till mig när de kommer på besök i museumet. Och nu var det ju en sån här lite extra rolig grej som gjorde mig taggad och man bara, wow, tar ni med allt detta? Så jag tänkte visa det för er. Så vi börjar med denna. En Predator i kamouflagefärg på det sättet. Och det är det McFarlane som har gjort den. Ja, 2006 är den från till och med. Och så kan man ta hjälmen. Så den var jävligt häftig. Och nästa grej var ju denna. Och den har jag alltid velat ha. Det dumma är ju att min Crush Dummy-samling är ju väldigt små skåp. Så den här förstör det. Så jag måste ha ett annat större vitrinskåp nu. Men det är ändå kul att uppgradera sig ändå. Så att nu blir det ett nytt projekt. Och den här är ju rätt cool. Så att det ska vara en stol där den saknas. Och så ska du skjuta den. Så att se om det syns. Så cool. Och så ska du krascha och så vidare. Så alltid vill jag ta den. Jag måste säga det. De som kom över med grejerna var supertrevliga. Så jag hoppas att ni ser videon och jag säger tack nu. Tack så mycket. Yes. Nu tar vi nästa grej. Den är tyvärr mulad och inget spel i. Så. Men jag tycker den är jävligt cool, det omslaget. Så jag ska försöka pressa ut den lite så. Så jättekul. Jättefint omslag. Så yes. Kommer nästa. Reservdelar till spökslottet. Jag behöver ju fler. Jag kan visa sen. Tre PC-spel. Fångarna på fortet. FIFA 97. Och Indica. Tomlåda till PlayStation 2. Ja, det är kul. Det är det faktiskt. Men! Och ni som tittade förra gången så fick jag ju hem ett Sega Saturn. Men nu så fick jag hem tomlåda. En Dreamcast-konsollåda. Och det är också sån här check på den då. Då ser man på baksidan vilka grejer det finns ju. Och det är check på att jag har en oöppnad memory card, en oöppnad controller, eller ja, box då säger vi. Jag har till och med race controller och sen har jag keyboard controller, men jag har inte arcade stick boxen. Så det är det sista målet och så har man ju en komplett boxad Dreamcast samling om det inte är något mer. Jag missade det ju. Och Rumble då givetvis. Så fan vad coolt. Så nu måste jag göra om Dreamcast-sektionen också. Ja, ruskat upp. Fångarna på fortet. Och Risk. Parfympalatset med lite ponny. Var lite kammar i, så, men det känns som det är de vanliga. Men ska vi kolla också. Brum, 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 brum. Ja, det är en sån där bilskärm, ni vet. Fast det är en motorcykel. Och till och med sidospeglar. Jag förstår inte varför. Bara hoppas inte morsan ser när jag övningskör här i smyga. Ja, men det är jävligt cool den med. Så ännu en variant på den planet. De hade även lite spel med sig. Det ska du inte heller. Jag tror jag har dem. De varianterna eller de versionerna. Men etiketten är kanske bättre, så jag ska kika på det. Sen var det Perfect Dark. Åh. Jag har den med, men jag måste kolla om kartongen också är bättre där. Så bara få in det. Bara, åh. Nu kommer alla toys, och nu drar vi bara fram. Så, jag har inte gått igenom det på det sättet. Så det ska bli kul att göra det med er. Så får vi se om vi kompletterar. Men här har vi en huvudlös snoutspout. Ja, vem vet, man kanske hittar tusen. Sen har vi, oj, shit, två ponnys. En sån som luktar, ni vet. Nej, den luktar inte så mycket. Men den är trevlig ändå. Den här hade jag ju som barn och det är så kul att få den. För jag tycker den är lite ovanlig. Man hittar oftast då, det var ju den andra här med. Det är ju denna man oftast hittar då, Superman. Så jag blev så glad att det var Spider-Man samt då. Fantomen. Men Spider-Man, jag kommer ihåg när jag var liten så var det någon som hade tuggat på mig. Det kanske var hundarna, så alla lemmar var borta. Så jag hade den typ bara en dag och blev jätteledsen. Och nu har jag den igen. Så ja, det tog ju bara 30 år. Så jättekul i
Jag älskar det formatet på de här figurerna. Så, oj oj oj. En Land Shark från He-Man. Nu är mitt huvud väldigt ouppdaterat. Det är Mexiko. De här är printade ögonen på. Jag hade för mig att det var till och med klisteretiketter, men jag får ju kolla på det skåpet sen. Men den var väldigt fint skick. Så tack så mycket. Det här var nice också. Jävligt nice. Det är bara krimskramsdelar, men det är det som är så underbart. Vi ska se, det är ju bootleg wrestling. Det är benen där. Så har vi baksidan på, ja, ryggen där då. En arm och en arm. Och sen ett huvud. Han ser för jävligt ut. Helt underbart. Och sen var det ett par extra ben. Kul att ha sånt liggandes, för man vet ju aldrig om man kan komplettera. Och jag gillar ju att ha ett lager med, alltså, lite trasiga leksaker, för då blir det roligare att komplettera på ett annat sätt ju, med kick. Det var ju det som jag berättade om när jag hade Lego Barracudan. Så hade jag hittat seglet på en loppis, och sen 4 månader senare hittade jag skrovet, och sen den delen och den delen. Så det tog ju 3 år och sakta bygga upp det, men det var så härlig känsla. Och nästan när den var färdig, det var ändå 90%, ja, då hittade jag en komplett i box hemma hos ett hembesök, och jag bara, hopp, det var den glädjen, men det var ändå, det var så kul att dra ut på det. Texas Hexis från Bravestar, den har jag i box MISP då, så det är ju lite tråkigt, men då är det jävligt kul att ha den löst nu, så tack så mycket för den. Sen hade han även Bravestar själv, och ja, den har jag ju löst, men jag saknar Picadollen. Så, åh. Sen av alla grejer, ja, jag behöver inte säga allting, så ni vet ju vad det är, den är hel också, muskitor. Sen var det lite småkrams och sånt. Den här vet du fan vad det är, det är kanske någon Spiderman grej, vet inte. Sen hade vi lite mer motor, grejer och delar. Botlägg. Sen hade vi lite wrestling, det ska du inte heller. Det var lite mer wrestlare, en sån här bootleg. Jag vet inte vad det är för märke. Jag gillar den här fistarmen, det är en fjädring i. Så man drar den bak så bara... Där hade vi Hulken. Från den serien också. Vi får se om... Vobban samlar inte på dem, men... Det kanske han gör. Vet. Ska vi se här. Har vi lite blandat stuff. Dino Riders, Crash Dummies och Corps och robot. Hos arm där kanske. Ja, godis. Ja, vad ska vi se mer? Ja, det vet i fan vad det är. Ja, det får jag väl googla sen. Men ni som vet redan kan ju svara kanske. Jag vet inte. Det ser ut som en nyckel fast. Ja. Tuff. Och en robot och överarm, ja. Ska vi se här. Då hade vi den till Bebop. Sen fanns ju gamen här någonstans, tyckte jag såg. Den dyker upp sen. Här är vi råttkungen. Så, yes. Kanon. Vad fan. Han har ju den vita musen på axeln kvar. Så jävla gött ju. Ja, det var nice. Tack så mycket. Sen en PS. En Batman. Den vet jag inte vad det är. Simpel tunna kanske. Här har vi Crash Dummies. Lite trasig. Bra återigen att ha delar. Coolt, coolt. Här har vi en King Randor som särar för mycket. Ja, alltså, alltid när jag hittar honom. Noskavet finns ju alltid, som ni ser ju. Men ingen plastcancer, knappt på benen. Det är ju rätt så otroligt. Men, in i lådan med dig. He-Man-yxa. Nu vi se, har vi ju honom. Han är ju fantastisk, den karen. Så jävla cool. Hade vi läderhuvudet. Leatherhead från Turtles. Ja, bältet med. Kanon. Vilken hög det blir, men jag vill inte stapla upp så, för det ska bara vara gott i hög nu. Oh, så har vi Bonehead. Från Toxic. Rätt så bra skick ändå. Inte så skavd. Jävligt cool. Där behöver jag ju 2 för jag vill ha en lös med gasmasken på. Och sen när han kör ja, den motorcykeln. Smogcycle eller vad fan heter den.
I. Little Troll. Sen har vi en Mondo Gecko med bräda. En nyare Turtle, Nickelodeon från 2012-serien, tror jag. Sen har vi en Creepy Crawling Splinter, yes. Med en fot bara. Men det går nog kanske fixa. Här var Gamis. En Osagi Yojimbo som saknar ett knäskydd. Med rätt så bra skick. Här hade vi Leonardo svär till Nickelodeon. Sen är Qui-Gon Jinns lightsaber, maybe. Så. De här praterna hade jag som barn. Och vad heter de nu igen? Imperial. Och det är ju ändå hyfsat märke. Men det är inte så mycket riv efter dem. Och det är så kul att kunna få köpa såna lite billigare. För att de är jättefina, tycker jag ju. Så jag fick 3-4 stycken som barn. Här har vi Trashbag Bunch med brödkaven. Så jävla absurd. Och sen en Game Chases, Spook Chases, Ghostbusters, spökhjälm. Rädd. Det har vi, ölmagen, som vi alla karlar får, mer eller mindre. Sen var det häftigt med en Cosmic Cowboys Exchanger. Hyfsat skick, måste jag säga. Ansiktet är rätt okej. Benen jättefina, inget skav direkt. Jag tyckte den var fin faktiskt. Ska vi se lite krimskrams till. Här har vi en Spider-Man. Här har vi ett troll. En väldigt målad Action Force Schedule. Några delar där. Den här picadollen vet jag inte vad den är till, så hojta till om ni vet. Nakenfis rumpa. Vad är det mer? Vi har en Action Master. Yes, lite skavd. Sen är det till Biker Mice Pew. Eller? Sen hade vi en Magnet Turtle. Big Size Flinta. Bra skick faktiskt. Inget mögel. Och sen en Boba Fett sparbössa. Väldigt välgjord, tycker jag. Sen var det Casey Jones väskis. Cobris Khan utan huvud. Sen har vi ju Hampus Klang från Bullet. Väldigt, väldigt bra gjutet. En exakt kopia av hans ansikte. Och sen en till Ghostbuster. Jag blir jätterädd. Jävla unge. Fan, tyst med dig. Ja, nu har ni fått se lite blandat så. Alltså, ibland är det så att det dyker upp så när museumbesökare kommer. Eller det leder till att men vi har gamla leksaker hemma. Och det är så kul. Och jag kan ju inte säga att det jämnt händer, men det är inte alltid jag filmar. Det är så mycket sådana köp jag gör eller hittar och loppis som jag aldrig gör videos på. Det gör mig lite ledsen att jag inte kan visa er det ni som faktiskt uppskattar och uppvisning av köp så ju. Men nu fick ni se detta. Det var inga heliga graler så, men det var en väldigt mysig blandning. Och jag går ju hellre igenom en sån här sak än bara en grej så. Så ja, lite nytt. Lite dubblett och skicka upp gradering så att det här blir perfekt. Så det ska jag göra nu. Hoppas ni fortsatt ha... Nej, fan. Hoppas ni har en fortsatt trevlig sommar. Och att vi ses där ute någonstans. Och det gör vi snart när alla mässor kommer igång igen. Så ta hand om er nu och skit på er. Ha det gott. Hej, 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 hej.